Hörrni, vad är det som händer nu? Nu ska vi gå till Hermanas och äta lite torsdagstacos. Torsdagstacos på Hermanas? Det är ju tanken. Jag har faktiskt aldrig varit där. Har du inte? Nej. Synd. Så det här är Salars debut på... Debut? På Hermanas. Fan vad mysigt. Let's go tacos. Om det finns plats då. Om annars det finns... ställer jag till en scen. Nej, det gör vi inte. Vi går därifrån bara. Nej. Vad tyckte vi? Jag har varit där förut, jag vet precis vad jag tycker. Man får skaffa sin egen jävla uppfattning. Ja, alltså jag tycker faktiskt att det var jävligt gott. Ja, vad bra. Mycket gott. Det är supergott. Ölen kanske hade kunnat vara lite större, men... Är de små får man ta två, det är klassiskt. Precis. Den hinner inte bli avslagen. Nej. Jag tog tre. Jag med. Men jag tycker verkligen att man ska besöka det. Ja, för fan, herregud. Annars är det dum i huvudet. Har man inte gjort och det? Och Västerås, Hermanas. I princip nummer ett. Ett och ett halvt då. Ett och ett halvt? Ja, ett är någon. Ja. Eller vart jag än jobbar. Jag är ett helt enkelt. Det lämnar vi osagt. Men besök... inte på mig när man är i Västerås, då fan har man ingenting här att göra. Jag tycker verkligen att vi ska besöka Hermanas.